Hej och välkomna till Topp 7 januari animerad film. Jag var ju väldigt sen med att se en animerad film förra året, så jag tänkte det kan vi ta kompensera för lite nu i början av 2020. Så vidare till januaris 7 filmer. Nummer 7. Five centimeters per second. En film, små kortfilmer, om man kan kalla dem för det. Sista delen är snarare en avslutande historia och en musikvideo, vilket som är typiskt för regissören Makoto Shinkai. Jag verkar ha lite svårt att leva mig in i hans filmer. Det känns snarare som jag beskådar ett konstverk än att leva sig in i en historia. Var någorlunda likadant med Your Name, som vi såg 2018. Hans nästa film, Weather With You, visas den 22 februari på Leksands japanska filmfestival. Så nästa månadsslut så har jag troligen en till Makoto Shinkai-film att recensera. Förhoppningsvis så kommer musikvideobiten i den inte skära sig lika hårt mot filmens berättartempo som i tidigare sedda filmer. Så på grund av Makotos stil och tredelshistorien, vilket som i och för sig var lite intressant på grund av att man fick se lite olika animationsstilar. Men hur som helst, årets sämsta film hittills. Helt räcko, men inget mästerverk. Nummer 6. Batman The Killing Joke. Även den här filmen består av små kortfilmer. Dock bara 2 stycken den här gången, men inte alls lika sammanhängande som i 5 cm per second. Den första delen har bara lite relevans till den andra delen, vilket som är själva Killing Joke-historien, som jag skulle beskriva som en bättre version av The Dark Knight-filmen. Det finns stora skillnader mellan de här filmerna eller historierna, men jag ser en gemensam faktor som gör det givet för mig att koppla dem samman eller jämföra dem mot varandra. En av skillnaderna dock är den alternativa origins-historien till Jokern. Så Batman The Killing Joke, bra film, men kunde varit bättre. Jokerns hejdukar kunde varit bättre designade i min mening. Det kunde ha förlängt historien istället för att koppla den samman med en annan, och medan animationen hade en väldigt hög kvalitet så hade den väldigt låg kvantitet. Var är stadsborna i Gotham? Varför ser det så öde ut? Nummer 5. The Messengers. En återberättelse av händelserna från apostlagärningarna. Vi får alltså följa Jesu lärjungars historia efter Jesu död. Till skillnad från The Killing Joke så är kvantitet inget problem här. Finns massor med folk på gatorna i Jerusalem, vilket som jag antar är en mindre stad kontra Gotham. Kanske inte jättesnyggt animerade karaktärer, men ändå ganska bra. Skulle vilja påstå att kvaliteten ligger över Josef drömmarnas konung, men under prinsen av Egypten. Filmen följer Bibeln troget. Enda som ändrat på eller lagt till är att apostlarna fått lite attityd. Eller lärjungarna fått lite attityd. Vilket som jag tyckte gav en komisk effekt. Skadeglädje bjuder filmen också på i form av översteprästernas misslyckanden. Det är inte hysteriskt roligt, men
Det underhåller en genom en film vars främsta syfte ju inte är att underhålla utan snarare att lära ut. Nummer 4. Eric the Viking. Det här är ingen animerad film. Det finns inte ens några animerade delar i den trots att den är gjord av delar av Monty Python-gänget. Har dock humorn därifrån och fantastiska praktiska effekter. Lider dock av en del bitar där kameran är lite väl inzoomad. Det känns som man inte ser hela bilden. Och så är det dålig ljussättning ibland. Historien kan ha hämtat inspiration från Min morbror Trollkaren och Apostlagärningarna 19:24-40. Men jag tror snarare att de här likheterna är ett sammanträffande. Hur som helst så finns det likheter. Nummer 3. Hotel Transylvania. Hysterisk rolig film med smarta skämt om hur konstiga vardagsrutiner blir för monster. Till exempel en vampyr som står och övar ett tal framför en spegel. Ingen spegelbild. Sämsta med filmen är grundstommen i historien. Dracula försöker dölja ett misstag han gjort. Det har gjorts 100 gånger att karaktärer ljuger och försöker dölja sina misstag. Och ja, det är inte jättekul. Men trots det här så är det den bästa animerade filmen jag sett med Adam Sandler. Fast när 8 Crazy Nights är alternativet så säger det inte så jättemycket. Även om bägge filmerna har den där emotionella delen som får mig både att gråta och le. Det är dock mycket starkare i Hotel Transylvania. Där en av de fina scenerna faktiskt påminner om kranscenen i Amazing Spider-Man. Vilket som jag kanske är den enda som beundrar. Nummer 2. Batman vs Teenage Mutant Ninja Turtles. Inga tårar fälldes under denna film. Möjligtvis att jag grät något för att jag skrattade så hårt. Man får ta den här filmen lite som man tar Doctor Who. Inte speciellt trovärdig men extremt kul och fjantigt cool. Stadsborna i Gotham saknas fortfarande, men koreografin till animationen är så mycket bättre här. Samt den galna blandningen av dessa två världar. Bra på ett kanske något barnsligt sätt som gör den här filmen till den bästa filmen jag sett för första gången i år. Hittills. Men så har jag ju sett om en gammal favorit. Nummer 1. Nausicaä från Vindarnas dal. Varför inte börja året med att se min favoritfilm? Det var ju trots allt 2 år sedan jag såg den senast. Försökte hitta någon att se filmen med, men kunde tydligen inte hitta någon villig. Så lite missmodig bestämmer mig för att se filmen själv. Det känns lite poänglöst för mig att se om en film själv. Det är liksom kul att se med någon som ser den för första gången, så blir det någon som får något nytt. Så lite missmodigt bestämde jag mig för att kolla på filmen. Lite orolig över att den skulle falla i rank. Var den här verkligen värd 2 timmar av min tid igen? Filmen är ju inte utan sina brister. Tidigt i början bryter den mot regeln Don't show, tell. Eller tell, don't show. Nej, show, don't tell. Don't tell, show. Låter aldrig rätt. Genom att slänga upp en fet text som förklarar vad som hänt med jorden. Men så får vi det här visat för oss i väggmålningar, vilket som ju faktiskt är show, don't tell. Och jag börjar höra musiken som är ljuvlig som honung för mina öron. Vilket som i och för sig är en kanske något dålig liknelse med tanke på att jag verkar lida av någon lindrig form av allergi mot honung. Men i alla fall så börjar jag vaggas in i sinnelaget där jag kan njuta av filmen. Så kommer den
första riktigt fina miljön eller riktigt coola miljön i filmen. Kameran börjar sakta zooma ut och man får se hur gigantisk insektsskalet är till tonerna till vad jag tror är en sitar. Sällan man hör sådana instrument i japanska animerade filmer. Snabbt var min tveksamhet om filmens underhållningsvärde bortblåst. Jag återupptäckte saker som jag glömt, till exempel de fina luftstridssekvenserna. Och till skillnad från storstaden Gotham så finns det massor av folk i den här byn som ligger i Vindarnas dal. Så nog har den här filmen hög kvalitet. Förvånansvärt nog lyckas den än en gång att charma mig, om det nu är rätt ord. Undrar dock, är det där en riktigt fet mustasch svärdmästaren Djupa har? Eller är det där en del av det där skägg? Så trots min oro så verkar Nausicaä från Vindarnas dal alltid vara värd att ses en gång till. Tror filmen berörde mig djupare den här gången än senast. Det är därför det är min favoritfilm. Den verkar bli bättre efter varje visning eller efter varje gång man ser den. Och det är därför det är den bästa filmen någonsin. Det känns som ett brott att den inte fått någon form av uppföljare. Jag tog och köpte in mangan, tänkte att då har man ju lite mer att bita i alla fall. Så det var mina topp 7 filmer för januari 2020. Ni kan ju ge mig en tumme upp, ge mig en tumme ner, peka finger. Man kan inte peka finger i YouTube, så ni kan väl kommentera istället. Alternativt prenumerera ifall ni vill. Tanken är att jag ska se om lite fler filmer som jag sett tidigare. Det blir inte jättemycket nytt i år, tänkte jag, men har ju köpt in lite i alla fall. Så några nya filmer blir det. Så tack, hej!